Ja, från amerikansk då till svenskt. En god man av Ulf Lindström. Just precis. Ulf Lindström är kulturskribent. Han debuterade för många, många år sedan med en novellsamling som hette Soldimma, som var underfundiga, väldigt kluriga, språkligt eleganta noveller. Och sen skrev han ingenting på hur många år som helst. Och nu kommer han tillbaka med En god man, och det är faktiskt en strålande återkomst. Mm-hmm. Det här är en riktigt kuslig psykologisk deckare. Oh. Precis som filmen som vi pratade om tidigare. Men ja. Det är läbbigt det här alltså. Ja, det här är verkligt obehagligt. Det här handlar om ett mord. Det är redan begånget, mördaren har erkänt. Det är ett bestialiskt mord. Och det enda det handlar om nu är för försvarsadvokaten att försöka hitta någon sorts förmildrande omständighet. Det är bara det att mördaren är inte särskilt samarbetsvillig. Han vill inte prata med sin försvarsadvokat. Det är en kvinna och han trackar henne så pass mycket att hon stiger av. Hon vill inte ha det här uppdraget. In kliver en man och denna Andreas Falk träffar mördaren Peter Ljung. Och Peter Ljung säger, dig kan jag prata med. Mm-hmm. Och Andreas Falk blir smickrad i sin fåfänga. Han tänker, det är bara för att jag är en så duktig advokat. Han känner liksom att det är ett proffs han har att göra med. Men det är inte riktigt det handlar om, ska det visa sig. I en cell i Borås häkte så kommer de här två männen att prata med varann. Men Peter Ljung spelar katt och råtta spel med advokaten Andreas Falk. Och det visar sig att han på olika vis psykologiskt manipulerar den här mannen. Och det hela slutar i att man känner att ja, här är två män som på olika vis tycker att de är hederliga och duktiga och menar väl och gör allting. De har liksom bevekelsegrunder som är moraliska i allt det de gör. Så vad och de är väldigt lika då? Varandra. Det tänker jag inte avslöja. Och det är kanske inte riktigt intressant, utan det är spelet i kring som är intressant. Hur de här två männen pratar med varandra. Mm. Och hur det visar sig att två män som har så fundamentalt olika åsikter just om det här brottet i sig, att de egentligen är ganska lika varandra. Och det blir en kuslig insikt. Och detta är alltså ingen deckare? Nej, det är det egentligen inte. Om man med en deckare menar att det är en whodunit, vem gjorde mordet? Mm. Eller vem begick mordet? Eller det är en, nu är vi med här och klurar när polisen reder upp mordet. Det är inte en sån historia. Utan det här är frågan, det är på ett mycket mer subtilt plan där man ser hur man kan manipulera en människa till att tycka och göra nästan vad som helst. Låter ruggigt. Ja, det är fantastiskt språkligt också. En fantastisk energi i den här boken. Man läser den och sen kan man inte lägga den ifrån sig. Jag läser den här lite för sent på kvällen och jag kan säga att den här Ulf Lindström har förstört min natts. I natt alltså? Ja, inte i natt. Utan så vad blir det för betyg? Det blir en fyra på den också, mycket stark sån. Och en mycket stark fyra, ja. För En god man. Ja. Av Ulf Lindström alltså. Så den allra sista...